Igår meddelade ju regeringen och samarbetspartierna Centern och Liberalerna att de satsar 2,2 miljarder kronor på vården och äldreomsorgen. Det så kallade äldreomsorgslyftet innebär bland annat att 10 000 vårdbiträden och undersköterskor inom äldreomsorgen ska erbjudas betald utbildning på arbetstid. Något regeringen hoppas ska göra så att fler får fast jobb. Vi är nu med oss finansminister Magdalena Andersson. God morgon och välkommen. God morgon. God morgon. Har vi räknat rätt så är det 9:e krispaketet. Hur kommer de här pengarna göra det bättre för de personer inom äldrevården? Ja, det här handlar om att få en både bättre och tryggare äldreomsorg. Både för personalen men framförallt för de äldre. Och just den här satsningen gör att 10 000 personer som idag inte har utbildning till undersköterska eller vårdbiträde ska få den utbildningen på betald arbetstid. Och tanken är att man sen också ska kunna få en fast anställning. Mm. För det är ett stort problem med timvikarier i äldreomsorgen. Mm. Men det är en bra trygghetsåtgärd då för timvikarierna att de ska göra det. Men det är ju ingenting som hjälper äldrevården här och nu. Utan kanske snarare tvärtom eftersom personal försvinner till skolbänken. Mm. Är den vältajmad den här satsningen? Ja, det är ett förslag från de som är ansvariga för äldreomsorgen. Det är kommunerna som är ansvariga och är arbetsgivare tillsammans med privata vårdgivare. Och facket. Det är de som har föreslagit att det här vore en bra satsning nu. Och det tyckte vi också. När de tyckte det var bra tyckte vi också att det lät som en bra idé. Och därför har vi avsatt de här pengarna. Mm. Så det är faktiskt de som driver verksamheten som har kommit. För det är också så att vi behöver anställa många fler i äldreomsorgen de kommande åren. Med att 40-talistkullarna är väldigt stora och kommer nu upp i äldre i 80-årsåldern. Mm. Och nu finns det också en del arbetslösa som skulle kunna komma in. Kommunal menar ju att det behövs 50 000 nya undersköterskor och vårdbiträden. Det här kommer tillföra 10 000. Mm. Är satsningen inte lite för liten? Ja, samtidigt så kan man inte bygga ut den hur snabbt som helst. Så att jag håller helt med. Det kommer behöva anställas många vårdbiträden och undersköterskor i äldreomsorgen de kommande åren för att ta hand om. Men det är ändå, 40-talisterna har ju byggt upp det här samhället som vi är så stolta över. Så att det är klart att de ska ha en trygg äldreomsorg när de behöver det. Då behöver vi anställa många personer. Vi har ju också byggt ut de vanliga utbildningsplatserna i yrkesvux bland annat. För att fler ska kunna utbilda sig i de här yrkena. Så det är verkligen ett framtidsyrke. Jag hoppas att många ungdomar väljer det. Hur lång är tidshorisonten på detta? När räknar man med att den här satsningen kommer börja ge effekt inom äldreomsorgen? Och tanken är att utbildningsplatserna ska vara på plats i höst och att det här ska kunna rulla igång under hösten. Okay. Men du säger att det ska resultera i fasta anställningar. Kommer regeringen kunna sätta någon press på arbetsgivarna så att de timanställda verkligen blir fastanställda? Eller är det bara en förhoppning så får de företagen göra lite hur de vill? Ja, det kommer kunna vara en diskussion mellan fack och arbetsgivare. Så att det är svårt från Finansdepartementet att kontrollera vilken anställningsform man har på 10 000 personer. Men däremot så är förhoppningen att fack och arbetsgivare, som är en del av det här samarbetet, att de kommer se till att det blir på det här sättet. För det är klart, det är bra både för de äldre och för personalen. Och jag tycker faktiskt att det är väldigt konstigt att inte fler, både kommuner och privata vårdgivare, inte jobbar mer med fasta anställningar. Mm. Här ska vi säga, det ser väldigt olika ut i olika kommuner. En del kommuner har nästan alla i äldreomsorgen fast anställning, men andra har man det inte. Så här finns ju faktiskt ett jobb att göra för de som har mycket timanställningar. Mm. När det gäller äldreomsorgen så har ju Tegnell gång på gång sagt att det är, liksom, det är viktigt att vi skyddar våra äldre. Ändå har drygt hälften av de som dött i covid-19 varit på särskilda boenden för äldre. Hur funkar det tycker du? Nej, men det är klart, det funkar ju inte bra. Det är inte så det ska vara. Och det är klart att de som är ansvariga för den här verksamheten, de behöver ju skärpa rutinerna. Och vad jag har förstått så har det också skett att man har sett en avmattning av smittspridningen på äldreboendena. Men det skulle aldrig behövt ta sån tid. Mm. Vänsterpartiet kräver ju 25 miljarder till välfärden. Och på dig lät det igår att det här är inte den sista satsningen. Men de vill ha besked snabbt, senast nästa vecka. Annars går de till andra partier för att försöka hitta en majoritet i riksdagen. Kommer du kunna matcha vänsterns krav på 25 miljarder? Ja, vi har ju faktiskt just satsat 25 miljarder nu bara senaste månaden. Men de vill ha ytterligare 25. På kommuner och regioner, alltså på välfärden. Och det är ju både generella statsbidrag där man ju kan avpassa dem utifrån hur de lokala förutsättningarna är. Vi har gjort särskilt satsning på kollektivtrafiken och går på äldreomsorgen. Men jag var ju också i riksdagens finansutskott igår och diskuterade med partierna där om behovet av ytterligare satsningar. Och det ser ju jag också. Får vi återkomma till hur mycket vi ska lägga i år, men sen behöver vi också se, och det säger ju kommunerna själva, det kommer ju finnas behov nästa år också, så att vi behöver ha pengar kvar till det också. Just det. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Tack.